Hej på er! Hallå alla körsångare där ute i vårt avlånga land och alla ni som är intresserade av musik. Det betyder att det är närmare 10 miljoner personer som sitter och lyssnar där ute, för vi lär musik allihopa, eller hur? Välkomna till den här knappa timmen då vi ska tala om musik och musikens påverkan på vår kropp i allmänhet och vår hjärna i synnerhet. Vi kommer att få träffa två spännande forskare som berättar om forskningsresultat, nuvarande forskning och lite också om framtida forskning. Fredrik Berling heter jag som har blivit ombedd att guida er och inte minst mig själv inom det här spännande området. Så än en gång varmt välkomna. Och innan vi slänger oss in i forskningen så ska vi få träffa två representanter för Hjärnfonden. Så jag säger välkommen till er, både Emma och Tommy. Emma Kajander, du är ansvarig för företagssamarbeten på Hjärnfonden, och Tommy Solén, insamlingschef. Jag är rätt säker på att de flesta har bra koll på Hjärnfonden, men ändå, berätta lite, vad gör ni, vilka är ni? Ja, men Hjärnfonden är en ideell insamlingsstiftelse. Vi samlar in pengar för att finansiera forskning om hjärnan, och vi har funnits sedan 1994. Vi är den enda organisationen som tar ett riktigt helhetsansvar för hela hjärnan. Och vi vill inte att någon ska lida av skador eller funktionsnedsättningar eller sjukdomar i hjärnan. Mm. Och visst är det så att Hjärnfonden har spelat ganska stor roll i den forskning och framgångsforskning som har skett de senaste 10-15 åren? Ja, det vill jag väl påstå. Du får fråga forskarna sen vad de tycker. Ja. Men liksom, vi kommer ha delat ut snart 1 miljard till svensk hjärnforskning. Ja, det är ju helt fantastiskt. Mm. Och där är ju också ni körsångare med och bidrar då genom den här satsningen som ni nu har kommit igång med, som vi återkommer till om en liten stund. Mm. Och idén då kring detta, Emma, hur kom ni på idén att samarbeta med Svenska Körförbundet? Ja, vi är ju alltid nyfikna på nya samarbeten och hitta olika arenor där vi kan komma på nya idéer. Så att, det var helt enkelt på en workshop som vi satt på jobbet och spånade. Var kan vi hitta stort engagemang och glädje och gemenskap och en direkt koppling till hjärnan. Det har ju alla i och för sig, men vi kände att det här kan alla identifiera sig. Och sen så finns det mycket spännande forskning angående sång och hjärnan. Ja, ni, så då ploppar upp. Var ni medvetna om det, att det fanns befintlig forskning? När ja, ni, ja. Ja, absolut. Vi har haft gäster på Hjärnans dag och så vidare som har pratat om mycket spännande forskning. Så vad har projektet gått ut på då? Ja, vi kom på att vi skulle starta ett pilotprojekt och engagera 8 stycken pilotkörer till att gå med i detta insamlingsprojekt. Och det betyder att alla körerna får en egen insamlingssida hos oss, och sen så under hösten och vintern här så samlar de in pengar genom olika aktiviteter, men bland annat en välgörenhetskonsert som de arrangerar. Och jag vet att det finns folk som säljer honung och sätter in pengar, eller kanske tar kollekt om det arrangerar saker i kyrkan och sådär. Är det en tävling de här 8 körerna emellan, eller är det ett Nej, jag tänker att vi samarbetar, att vi kommunicerar vad har Sjung för hjärnan bidragit med. Just det. Det är inte körslaget, utan det är Sjung för hjärnan. Sjung för hjärnan, ja. Hur mycket pengar har kommit in? Har ni koll på det? Ja, vi är snubblande nära 60 000 nu. Oj! Ja, och då har inte julkonserterna dragit igång än. Häftigt. Så det är mycket spännande. Mm. Och vilket hål kommer de pengarna att stoppas i, Tommy? Ja, precis. Ja, men de pengarna kommer gå dit till den bästa och främsta hjärnforskningen. Vi har en vetenskaplig nämnd där sitter 23 av Sveriges främsta neuroexperter. Och de granskar de forskningsansökningar som vi får in. Och det känns väldigt tryggt att ha dem. De är helt oberoende och de är riktigt, riktigt duktiga forskare. Så att de ser till att pengarna kommer där de behövs. De, kanske till de två forskare vi får träffa idag, för de vill ju fortsätta forska, så vem vet. Ja. Absolut. Ja. Har de fått pengar tidigare av Hjärnfonden? Ja. Ja. Spännande. Hur gör man nu då om man sitter där ute och, eller ja, där ute, där inne där ute någonstans och tittar och säger, men jag vill att vår kör ska vara med.
Ja, men då ska man definitivt kontakta Karin Eklund på Sveriges Körförbund. Det uppmanar jag verkligen till. Just det. För att där bygger vi upp en intressebas för nästa år. Ja. Det är som av en händelse så har vi Karin Eklund här i studion om en liten stund. Som kan, ni får ett ansikte på henne också och kanske till och med kontaktuppgifter då, så att ni vet. Ja, men vad fint. Mm. Något mer ni känner att ni vill tillägga innan vi kickar igång med forskningen? Ja, men det är ju, vi är helt beroende av privata gåvor från allmänheten. Vi får ju inget stöd från staten, så att såna här initiativ är helt fantastiska faktiskt. Jag är jätteglad och chansen att vara här också och prata om det. Superkul. Ja. Och då kan man ju faktiskt också tänka lite fritt, tänker jag lite fritt. Och säger att har man en egen idé inom körverksamheten eller utanför i något annat sammanhang, så kan man ju kontakta då er på något sätt och bolla den idén, eftersom ni tydligen har lite workshops ibland. Ja, verkligen. Varmt välkommen att göra det. Ja, vad bra. Ja. Tack så länge, Emma. Tack Tommy också. Ja, tack. Ja, hörni. Då så ska vi kicka igång med den första forskaren. Och det är en person som har många års erfarenhet inom kardiologi och invärtesmedicin. Han är dessutom professor emeritus vid Karolinska institutet. Så jag tycker vi kan väl genom en digitalt värmande applåd när vi säger välkommen Töres Theorell. Tack. Ja, lång verksamhet inom kardiologi och invärtesmedicin. Ja, och stressforskning kan man säga. Ja. Det har varit mitt stora ämne. Jag håller på väldigt mycket med arbetsmiljö också. Okej. Okay. Ja. Men jag växte upp i musikmiljö, så för mig var det väldigt naturligt att se samband mellan musik och vad som händer i kroppen. Så att det var så jag kom in på det. Så jag har det liksom från barndomen på det sättet. Vad härligt. Ja. Du spelar fiol, vet jag. Ja, och jag har sjungit mycket i kör. Ja. Över 50 år. Wow. Ja, för jag tror vi alla kan ju skriva under på att man blir ju liksom glad av musik. Man kan bli ledsen och man kan bli rädd och man kan bli upphetsad och man kan få en massa känslor. Men du har ju uppenbarligen bevisat att det faktiskt händer saker i kroppen. Ja, alltså det är inte bara jag. Det är ju det är många som håller på med såna här saker i forskningen. Och det är väl så att musiken fungerar som ett slags känslomässig megafon på något sätt. Att man, och det betyder att man kan ju, precis som du själv sa, kan bli både lugn och upphetsad av musik. Och det beror alldeles på omständigheterna. Men vad som är genomgående för allt det där är att musiken har ett annat sätt att komma in i hjärnan än det vanliga samtalet. Aha. Så att vi har så att säga en slags kortslutning mellan det som händer i hörselbarken när vi lyssnar på musik och känslohjärnan. Och det gör det att även resten av hjärnan kan då bli överrumplad, för att förnuftet är mycket långsammare när det tar emot sån information. Och känslohjärnan är snabb och som en reptil. Sådär. Ja, vad härligt. Och det gäller ju både glada, ledsna, arga och lugna omständigheter förstås. Kan man påverka människor också då genom att spela en viss typ eller kategori av musik? Absolut. Det är det som musikterapi handlar om. Det handlar om ett avancerat samspel mellan en musikterapeut som är utbildad och kan mycket om olika musik och en patient som har berättat om hur musiken har fungerat och vilken sorts musik och så vidare. Och då kan man ju individuellt anpassa detta, och ibland behöver patienter bli riktigt ledsen. Så då kan man spela något som är väldigt ledset för att få loss den känslan, så att säga. Och så ibland behöver patienten bli stolt. Ja, då kanske att det är något stolt man ska spela. Eller göra tillsammans. Man kan ju slå på trummor tillsammans. Det finns olika varianter. När du nämner att slå på trummor, då kommer jag minns ett besök jag gjorde ner i en enorm underjordisk grotta som finns utanför Nerja i Spanien. Där man har de här stalaktiter och stalagmiter som hänger. Och man har hittat, vad man då tar för givet är träpåkar som man kunde slå på de här för att få ett enormt ljud. Och nästan som en
ja, men det är nästan som en enorm orgel i princip som man då kunde banka på och få musik och ljud som då är tusentals år gammal. Så det här är ju något som har följt människan, ja, antar jag. Just att slå på trummor är något som de har använt till exempel i en hel skola i Skåne. Där det var mycket oro och mycket klotter på väggarna och dåliga betyg och sådär. Under ett helt läsår lät man alla ungar från klass 0 till klass 9 få trumlektioner. Och så höll man på med det och så hade man lite konserter för föräldrar och lärare och sådär. Och det hade en enorm effekt på, det blev lugnare på skolan, mindre klotter, betygen steg. Mm-hmm. Och det är bara ett, vi har gjort sådana undersökningar också där vi sett att man kan sänka stressnivåerna i klassrummet successivt. Då mätte vi kortisol som ett stresshormon och följde barnen. Så att, men då var det att de fick lyssna på musik, inte just spela då, själva? Ja, i det fallet i Stockholm, så det exemplet, det gick ut på att de hade en väldigt positiv lärare som lät dem göra ljud och olika slags musik tillsammans. Och genom att utnyttja den sociala process som då startar, så fick man också de här barnen att se varandra och att bli mindre störande i klassrummet. Så det såg vi väldigt tydligt. Det gick ett helt läsår innan man såg riktigt tydligt. Men, och det såg man inte i parallella grupper som vi följde. Så att, spelar det roll vilket instrument det är? Är trummor eller fiol eller piano? Trummor är ju det som är förstås, då bygger det ju mest på rytm så att säga. Ja. Och det har, ja, alla människor har nästan en relation till rytm och det har ju de allra flesta. Det är bara 5% som är tondöva, anser man. Alltså det, de allra flesta människor har ju en väldigt tydlig relation till musik, även om man kanske inte är bra på att göra musik själv. Vad menas med tondöv, säger du då? Det betyder att man kan inte skilja på, om jag sjunger di, di, så vet man inte vilket som är högst och lägst, till exempel. Ja. Men och det de finns sofistikerade tester för det. Ja. Ja, och de skulle alltså inte påverkas på samma sätt av känslostämningarna? Jo, alltså även tondöva påverkas av musik. Mm. Och rytmen ingår ju också i musiken. Mm. Och, så jag är inte alls säker på att tondövhet har någon betydelse. Inte någon stark betydelse. Nej. För upplevelsen av musik som man hör. Vet du vad jag såg här förleden? Jag såg ett band som jag gillar jättemycket, ett svenskt band som heter Louisiana Avenue. De spelar så här New Orleans musik med mycket blås och trummor och grejer. De har med sig en tjej på scenen som gör teckenspråk. Hon säger låttexterna med tecken. Så att de som är döva kan gå på konserten, för de känner ju naturligtvis rytmen. Och så ser de samtidigt då vad låten handlar om. Ja. Visst är det fantastiskt? Fantastiskt, ja visst. Vi har ju den här Polarpristagaren, hon som var helt döv och ändå kunde spela. Men det är ju fantastiskt. Det hade mycket hjälp av fötterna. Just sina bara fötter. Ja. Så musiken, det finns ju hur mycket som helst. Men du hade ju tänkt ställa en massa andra frågor. Ja, fast det är väl ofta så när man träffar människor som är intressanta att vi pratar ju ändå om ungefär det vi skulle prata om. Jag tyckte det var kul det där du sa att musiken kommer före förnuftet. Jag har en 7-åring och 8-åring där hemma och jag försöker spela musik för dem. Och då är det ju sådär att när man sätter på en låt, då kan man se liksom hur de börjar gunga nästan omgående. Mm. Och sen framförallt 8-åringen, han kommer på sig liksom att det kanske till och med är lite fånigt att sitta här och gunga. Så då slutar han gunga sådär. Så det är lite det du beskriver. Att man kan inte låta bli, men sen så tar förnuftet över. Ja, jag såg att du hade tänkt fråga om det finns speciella sjukdomar som man har. Ja. Och det gör det ju faktiskt. Det har kommit väldigt mycket bra undersökningar med sådana här slumpvalsmetod och så, som visar att man kan ha nytta av rytmisk musik vid parkinsonism. Det är ett väldigt dramatiskt exempel, för att folk som har svårt att röra sig kan plötsligt
faktiskt går riktigt bra om man spelar rätt sorts rytmisk musik för dem. Och då är det österrikisk marschmusik vi talar. Nej, absolut inte. Nej, det kan ju hända att det också fungerar. Ja. Men, ja. Men vad är det? Ja, nej, men det kan ju vara jazzmusik, det kan vara folkmusik, det kan ju det kan vara Mozart också. Ja. Bara det finns ett rytmiskt inslag som passar för att de ska kunna resa sig och gå eller dansa eller så. Wow. Det där är otroligt intressant och man vet också vad det beror på. Att man stimulerar dopamin tillgången i något som heter basala ganglier som styr de här funktionerna så att man kan slippa de här skakningarna och de här kugghjulsfenomenen och lättare gå. Skulle det till och med kunna gå att man har då via någon snäcka i örat har konstant lite musik på? Ja, det var en affärsidé. Jag har inte sett någon som... Men det här på de här parkinsonistiska patienterna, man vet att det är inte bara för stunden utan det kan räcka några timmar framåt för att man sätter igång någonting i hjärnan som gör att det funkar bättre. Men det är ju ingen bot. Man botar inte parkinsonismen på det sättet. Men man ger ju en väldigt tydlig lindring. Ja. Depression är ett annat exempel. Man använder musik och individualiserar då för att det ska vara rätt. Och då kan man få effekt på depression. Och när du säger individualiserar, du menar att man anpassar efter just den här specifika patienten? Ska han eller hon få en viss typ av musik? Ja, ungefär så. Och hur snabbt kan man få effekt på det då? Ja, det handlar ju om naturligtvis att man måste hålla på med det ett tag. Mm. Och man måste sedan underhålla det också. Och så. Just det. Även sömnrubbningar, det har faktiskt Laszlo, vår nästa deltagare, han har forskat på det. Alltså musik som gör det lättare att somna. All right. Det kan han prata om. Ja, det ska vi ta upp på. Verkligen. Ja. Jag tänker på också... Men vi pratar ju naturligtvis om nyttan med det här, både för friska personer och sådana man använder inom vården. Jag misstänker också att man inom andra områden kan använda musik. Jag tänker marknadsföring eller jag tänker på snabbmatskedjor, så spelar man en viss typ av musik för att folk ska äta fort och sådär, eller? Just det, det finns. Jag bedömde ett arbete en gång som handlade om att man kunde förleda studenter att använda tentamensfrågor som i förväg kommit ut på nätet och alltså fuska på det sättet. Ja. Att man kunde ge dem tillgång och om man då spelade rätt sorts förförisk musik så gick de på det där mera. Ja, alltså att förfalska sin tentamen. Ja. Så det, jag tänker också så här, att jag ibland när jag gick i skolan jag hade svårt att ta till mig informationen. Jag kunde inte läsa och så kunde jag liksom inte riktigt fatta och ta till mig. Jag var tvungen att hitta andra sätt för att lära mig. Och ibland kunde jag lyssna på musik för att det hjälpte mig vid inlärningen. Men när jag sen hörde samma låt igen så kunde jag komma ihåg det som jag hade läst precis då. Mm. Sådana kopplingar är ju väldigt intressanta. Det är ju sånt som kan förklara till exempel att det är ofta lätt att... sjunga en text om man har både melodi och ord. Men det blir mycket svårare om man ska prata den texten. Och det är så för mig och jag vet att det är för många också. Stammare brukar inte stamma när de sjunger en text. Just det. Så det finns många sådana här exempel som är intressanta. Man kan också använda musik i tortyr för att förvärra effekterna. Och det här är ett skäl att det också finns onda användningar av musik. Det är också ett skäl att vi ska ha stark forskning som riktigt tar fram när det funkar, när det blir riktigt bra. Mm. Det är ett starkt skäl till att vi verkligen behöver forskning. Viktigt, ja. Jag tänker också, man behöver kanske inte ens gå så långt, utan jag tänker att bara viss typ av musik eller att den är för bullrig eller att den är för påträngande kan göra att man mår ju sämre av det. Vad händer i kroppen? Kan du beskriva vad som händer i kroppen när man mår bra respektive när man inte mår bra av musik då?
Ja, det händer ju mycket. Alltså det som är enklast att mäta, det är ju sådana saker som svettning och hur fort hjärtat slår och så. Men när de sakerna händer, då händer det massa annat. Hormoner sätter igång och en hel massa grejer. Andningen påverkas. Och det omvända gäller förstås att om man har rätt sorts musik vid rätt tillfälle för rätt person och har en låg puls som är lägre, alltså pulsen i musiken lägre än pulsen i kroppen, då kan man också sänka pulsen lite grann hos de flesta personer. Och det omvända kan också gälla, att man kan sparka upp pulsen. Just det. Det är som sagt, när vi sjunger i kör, som vi ska prata om här särskilt mycket, så finns det undersökningar som visar att det händer mera i kroppen när man sjunger tillsammans än när man bara sitter och pratar tillsammans. Jaha. Och en sak som händer, som har forskats på en del, det är ett hormon som heter oxytocin, som är ett tillsammanshormon, kan man säga. Ja. Ja. Det verkar som att det har någon roll i att förstärka gemenskap. Och det är inte alldeles lätt att forska på sånt här. Men det finns i alla fall undersökningar som visar att man får en starkare gemenskapskänsla i samband med att oxytocinet stiger. Just det. Så det är det som gör egentligen att vi faktiskt också får kemiskt mår bra i det här sammanhanget? Det bidrar, men det finns ju annat också. Mm. Till exempel endorfin, kroppens eget morfin. Dopaminet nämnde vi. Ja. Sådana. Just det. Exempel. Och visst är det att de här effekterna, de här substanserna som du talar om nu, gör väl att kroppen läker, man bygger upp immunförsvar och sådana saker, eller? Ja, det kan också påverkas, absolut. Det är, vi följde en grupp körsångare, de slumpvis hälft fick sjunga ett helt år, slumpvis hälft fick sitta och diskutera och träffas lika ofta och lika mycket. Och då kunde vi faktiskt visa att det blev en skillnad på grupperna där, att efter ett år så hade det utvecklats bättre med fibrinogen, som är ett ämne som sätter igång koagulation och är känsligt för stress och så. Det hade gått upp i jämförelsegruppen men inte i körgruppen. Ja, vi behöver mycket mer sån forskning, för att vi är bara i början av sånt. Just kan man säga. Därför är den här insamlingen jätteviktig, och andra insamlingar också uppenbarligen. Mm. Du pratar om att man samlas och antingen så sitter man bara och pratar eller så sjunger man. Hur är det att sjunga ensam då? Är det samma resultat som om man är flera eller till och med i en stor kör? Kan jag sjunga i duschen eller? Ja, det har säkert också betydelse. Det är ju en del fysiska moment i att sjunga. Man använder ju andningen på ett annat sätt än när man pratar till exempel. Men framför allt om man lär sig sjunga lite mer ordentligt, då lär man sig också andningsteknik. Och det är någonting som man sen kanske omedvetet använder i sitt övriga liv. För att man lär sig att använda bukandning, och det stimulerar man faktiskt en funktion som är antistress, kan man säga. Jag brukar tänka på det när jag har svårt att somna. Då brukar jag djupandas långsamt, och då märker jag två saker. Det ena är att varje gång jag andas in så går hjärtat fortare. När jag andas ut så går det långsammare. Men medelpulsen går också ner. Och det här är något som är känt bland oss stressforskare. Och att sjunga är ju också förknippat med att man använder sin andning på ett kontrollerat sätt, och där långsam andning faktiskt är något som är nyttigt och bra också. Så det är ju en sak, och så sätter man igång hormoner och så, ja, det är allt möjligt. Och det är fysisk träning också i det. Det är ju stora muskelgrupper man använder, och det ger en viss idrottseffekt också.
Plus att de här fantastiska estetiska upplevelserna, de kan ju också vända ett liv ibland. Ja. Det finns ju exempel på sånt. Ja. Och då är vi tillbaka till att bra att sjunga i duschen, men i det sociala sammanhanget så är det naturligtvis ännu större effekter. Ja, det, visst så är det ju. Förr så talade man om det här att barn skulle lyssna på Mozart och bli de intelligenta. Och jag har förstått att forskning visar att det inte riktigt är så. Men att ändå, du visar ändå på att man kan förstå sina känslor som barn lättare och bättre om man lyssnar på olika typer av musik. Det här är ju jätteämne, men man kan säga att men det finns nog en del studier som tyder på att man kan påskynda en sån här intelligensutveckling hos små barn, och de startar vid 6 år och lär sig spela piano till exempel. Det är det som är mest studerat. Men det är nog ganska små effekter, och de måste underhållas också om de ska. Men i det sammanhanget kan man säga att det verkar som om man kan använda musik och sångträning, och det kan vara till stor hjälp vid dyslexi till exempel. Så att det finns specialområden där som är viktiga. Men dessutom så, och det är ju alldeles ny forskning, bland annat där från Karolinska institutet, som visar att om man har alltså studerat enäggstvillingar och tittat på hur de ser ut i huvudet när den ena har spelat piano väldigt mycket i livet och den andra inte alls gjort det. Och trots att de är enäggstvillingar och borde ha exakt lika hjärnor, så har de inte det. Och en av de saker som skiljer, det är att hjärnbalken, som kallas för corpus callosum på medicinarspråk, det är ju den struktur som förbinder höger och vänster hjärnhalva. Är det synapserna vi är inne på nu då, eller? Ja, det ingår ju där, men det framförallt så handlar om koordination mellan höger och vänster sida, men också i förmågan att hantera känslor. Det är alltså att kunna särskilja känslor, kunna sätta ord på dem och att förmedla dem till andra. Och det skiljer de som håller på mycket med musik från andra. Fast det kan tillämpas även på till exempel att skriva, att vara duktig på att skriva. Då har man också den, så man är också bättre på känslor. Så det är inte knutet bara till musik. Dans också? Dans, framför allt där handlar det om att förmedla känslor med sin kropp. Okay. Det är de naturligtvis bra på. Och det ser vi också i forskningen. Men som sagt, den här främre delen av hjärnbalken, den har alltså vuxit till sig mer hos de som har spelat piano av de enäggstvillingarna. Och det är nog en sak som vi verkar vara helt överens om, att för det känslomässiga så är naturligtvis tidig musikträning väldigt viktig. Man kan säkert använda teater också till exempel. Det finns de här första undersökningarna som gjordes på det området. De hade en grupp som fick tidig teaterträning vid 6 års ålder. Och de ungarna blev mycket mer sociala. De blev mycket mer skickliga på att hantera sociala situationer. Så att mycket det här är spännande. Jättespännande tycker jag. Det är klart. Mm. Vi ska lämna de yngre och gå över till de som är äldre nu. Ja. Och då ska vi välkomna nästa gäst. Jag tänker du kan väl sitta kvar här, Töres, så ska vi ta in Laszlo Harmat. Välkommen Laszlo. Laszlo, du är ju docent vid institutionen för psykologi vid Linnéuniversitetet i Växjö. Ja, vad gör du då för någonting? Jag är universitetslektor där, och jag föreläser i kognition, psykologi. Och jag gör forskning om körsång och hälsosamt ådrande. Ja, det är ju det som det är vi ganska nyligen startat, om jag förstått det rätt. Ja. Hur körsång kan påverka åldrandet. Berätta om den här
Ja, vi är jätteglada att få stort grant från Kamprad stiftelse. Så vi kommer att forska ådrande och hälsa och hur kursen påverkar mig ådrande hälsa. Så tror jag sa att kursång är fysisk och också psykisk aktivitet, kognitivt aktivitet. Och den aktivitet samspelar med olika hjärnområden, hörsel, motornätverk och språk, kognition och känslor. Så vi hoppas att vi kan förstå mer om detta, hur kursång kan mildra eller fördröja orestrelaterade försämringar i hjärnan, både i fysisk och psykisk välmående. Talar man om demens och sånt också, att det skulle kunna påverka det? Eller? Ja, kanske. Vi hoppas att vi kan få lite stöd att körsång som socialt och kognitiv och fysisk träning kan minska risken för demens. Men vi inbjuder forskningspersoner som är hälsosamt. Just det, okej. Okay. Ja. Mm. Du har kommit halvvägs in i det här projektet. Vad kan ni se så här långt? Nej, vi är inte halvväg. Vi bara har börjat. Okej! Okay. Ja, okay. Så vi nu är vi rekrytering forskningspersoner. Så vi har börjat i den här året. Och vi har olika steg av projektet. Så för vi ska göra detta insamlingen tre gånger. Nu vi har börjat att göra första gången. Efter vi väntar ett år utan kursång. Och vi gör nästa aktivitetet, nästa testingar. Och efter de forskningspersoner kommer att sjunga 10 månader. Och efter vi slutar projektet med tredje datainsamlingen. Så vi har en within subject design. Så det menar att vi har inte två olika grupp i vår studie. Vi kommer att jämföra en period utan en efter kursången. Och vi hoppas att vi kan se några bra förändringar i hjärnan efter kursångaktiviteten. Och också vi hoppas att kursångaktiviteten kan öka fysisk och psykisk välmående i vår forskningspersoner. Kommer ni titta på annat än hjärnan, för att ibland kan det ju vara det psykiska kan ju vara mer kanske inte direkt kopplat till hjärnan, man tittar på annat för att utvärdera vad körsången för äldre kan betyda? Ja, vi fokuserar på hörsel och motorisk nätverk. Men det är också en viktig del av vår studie hur olika här områden påverkar med varandra. Så kanske vi kommer att undersöka exekutiva funktioner och vi ser konnektivitetet mellan frontala cortex och hippocampus, den kopplat till episodisk minne till exempel. Vad är episodiskt minne för något? Vad är det? Episodiskt minne, du kan så du kommer ihåg när du gör och vad du gör. Okej, okay. Ja, det är viktigt. Så, ja. Ja, det har min äldre mor inte full koll på. Hon skulle behöva träna det här då. Ja. När och vad, ja. Okej, okay. Vad mer finns att säga om det här projektet? Ja, så vi kommer att samla i olika data, fysiologiska data. Så vi kommer att studera psykologiska och fysiologiska data, att studera longitudinella förändringar i psykologiskt välbefinnande, fysisk hälsa, socialt umgänge, sömnkvalitet, stressnivåer, ångest och hjärtfunktion och minnesfunktion.
Så vi har olika sätt av undersökningar. Men det är viktigt att förstå. Men vi tror att det kursen kan påverka en komplex effekt med kroppen, hjärnan, minne och livskvalitetet. Det låter som att det är väsentliga och viktiga fakta och svar som ni hoppas på att kunna få fram. Ja, vi hoppas att kursen kan hjälpa att äldre människor kan må bättre längre. Och det är jätteviktigt kurs som eventuellt kan använda kanske som komplement till annan behandling. Att öka motivation, psykisk välmående och livskvalitetet. I Sverige är det ju så att vi sätter ju våra äldre på servicehem och pensionärsboenden, så att de är ju ofta ensamma. Det låter som att i den kategorin så måste det ju också det sociala sammanhanget vara väldigt viktigt, tänker jag. Mm. Ja, absolut. Men vi undersöker nu alla effekt, sociala effekt, fysisk effekt, kognitivt effekt. Så vi kan göra inte skillnader mellan dem. Så. Men kanske nästa steg, om vi kan få mer pengar för forskning, vi kan göra en andra design och kanske vi kan jämföra två grupper, en grupp med kursång och andra grupp bara någon sociala aktivitet som gör så vi kan göra, vi kan se någon skillnad mellan de två grupper. Men det är jätteviktigt att nu se vad händer i hjärnan och i kroppen efter kursång aktiviteten. Att förstå mer om hur kursång påverkar mig åldrande. När avslutar du det här projektet då? Den här? Det är 2023. Ja. Så vi har börjat, men kanske 2020, så vi har 3 år att göra projektet. Det är inte så mycket, så vi har många undersökningar och vi har vi söker för forskningspersoner mellan 65 och 75. Och de helst inte har sjungit i kör på 10 år. Vid studiens start. Men okay. Vi kan se effekter. Just det. Men ja, det måste vara lite mer ytterligheter för att kunna se. Ja, absolut. Och vi gör studien i Stockholm områden. Och redan vi gör rekryteringen. Och som någon intresserad av studien, de kan mejla oss. Okej. Okay. Ja, och då har ju naturligtvis Hjärnfonden kontaktuppgifter till Laszlo Harmat, såklart. Ska vi kort bara beröra det här med sömn och musik också då? Sömn och sång. Vad var det? Vad var det, Laszlo? När jag har varit en doktorand i Semmelweis University i Budapest, jag jobbade i en sömnlab. Och jag ser hur kan musik kan påverka mig sömn och stress. Och vi tror att som manniskan som deltar i kursångaktiviteter, det är social och roligt aktiviteter. Och de kanske kan mindra stressnivå och också öka sömnkvaliteten. Det är jätteviktigt. Så vi har självskattningsskalor att undersöka. Betyder det att man ska ha musik även under det att man har somnat, så ska det finnas någon liten musikkollega? Va? Jag har skrivit avhandling. Min första artikel om detta. Ah. Så hur musik kan påverka mer sömnkvaliteten och om du har en relaxed musik och slow musik. Ja. De kan, men heartrate kan påverka mig rytm, så kan gå lite mindre. Just det. Och det är jättebra
att sömn bättre. Ja. Ja, du nickar Torres lite. Ja, ja visst, jo, men det är ju sånt som vi pratar om nu så också. Ja. Ja. Visst. Ni två har ju kommit att stöta ihop med varandra. Ja, ja, vi har gjort flera undersökningar absolut tillsammans. Ja. Bland annat så gjorde vi en och publicerade en undersökning om vad som händer när man sjunger antingen för sig själv eller inför publik. Och dessutom hade vi ett lite svårare, tyngre stycke och ett lite mer avspänt och sådär. Det blev väldigt stora skillnader i puls och man kan säga att i genomsnitt när det var lite jobbigare och det fanns publik, då var man uppe, nästan alla var uppe i 120 slag per minut. Och det där brukar jag säga även till proffs, och då säger jag nej, jag går inte upp i puls där. Och en gång föreläste jag tillsammans med en sån som, och då satte vi på honom när han sjöng. Och då kunde hela publiken se hur han gick upp till 120, så att det är liksom väldigt allmänmänskligt. Och så att med publik så händer ju någonting, man vill förmedla någonting. Och det är då helt naturligt att man blir på gång, alltså man blir aktiverad. Det ska man bli. Det är fel att inte bli aktiverad i en publiksituation. Så det var en undersökning som vi höll på med. Häftigt. Ja, vad kul med den här mätaren. Ja, visst. Ja. Han blev ganska snopen. Ja. Men sen kan jag tänka mig också att det är såklart ett visst stresspåslag att framträda och dela med sig av sig själv. Ja, och det kan ju slå över och bli för mycket. Alltså. Mm. Och det är ju många som har problem med det. Scenskräck är ju ett ytterst jobbigt problem som också har gjort att många proffs faktiskt slutar efter ett tag, för de orkar inte med sin egen stress. Nej, visst. Hos en del går det där aldrig över och är svårt att hantera. Så det, då är det ju bättre att vara i en kör där man liksom kan vara tillsammans, och om man vågar någon gång så puttas man fram och kör ett litet solo då eller något sånt. Ja. Och då? Och då har man hög puls just då. Ja. Vi ska avrunda, men jag tänkte höra. Jag vet att du har gjort en forskning också, ett forskningsprojekt under pandemin. Ja, jo, det var alldeles i början av pandemin. När plötsligt all körverksamhet bara stängdes av. Det var ju en fruktansvärd chock. Och ännu värre i Norge, där var de ännu hårdare med att stänga ner allting, så att säga. Och då fick min fru, som är både sångpedagog och körsångare, hon fick idén, ja men skulle ni inte göra en undersökning på det här? Så att, och då kontaktade jag, hade idéer om vad man skulle ställa för frågor, och vi gjorde ett väldigt enkelt formulär som bara gick ut på att man skulle ta reda på vad det var man saknade mest. Var det sociala eller var det de estetiska grejerna med flow till exempel, eller var det det rent fysiska, alltså kroppslig träning, men även röstträning och andningsträning. Sånt som man håller på med jättemycket. Och så skickade vi ut lite frågor kring det där. Och till vår förvåning så fick vi svar från 5000 körsångare. Wow. Varav en del i Norge också. Så vi kunde jämföra norrmän och svenskar. Ja. Och där var ju Karin Eklund och Körförbundet helt fantastiska. De hjälpte till med detta och knappade. Och vi kunde ju visa småningom, jag ska bara säga ett par resultat som vi tyckte var intressanta. För det första så är de här fysiska aspekterna, de har betydelse. Så att särskilt bland de som har varit med och sjungit länge, så betyder de väldigt mycket. Att man får en regelbunden röstträning och att man tränar andningen. Vi var inne på det nyss, regelbundet. Och de estetiska upplevelserna betyder också mer och mer
ju äldre eller ju längre man har sjungit i kör. Men vi såg också skillnader mellan olika slags körsång. Det är klart att för gospelsångare som ju ägnar sig åt något som är oerhört socialt och absolut inte på samma sätt som i mycket annan körverksamhet bundet vid noter och så. Utan det är en helt annan typ av verksamhet än det riktigt klassiska körsången med noter och perfekt ljud och det ska passa precis med att man låter exakt i samklang med grannen och sådär. Det är en helt annan typ och för de som sjunger sånt så betyder ju det estetiska och de här flow-upplevelserna, de är otroligt viktiga förstås. Det är helt logiskt. Men vi var imponerade över att de mönstren syntes så tydligt. Och ett annat, sen var det ju skillnad mellan män och kvinnor och så. Det var skillnad mellan norrmän och svenskar på det sättet att det sociala verkade att vara ännu viktigare för norrmännen. Men rent allmänt så var det sociala, det var det som stod fram som det absolut viktigaste. Att man tappade det i början av pandemin, det var ju katastrof för körsångarna rent socialt. Karin, jag tycker vi tar in dig, Karin Eklund, som är förbundsdirektör för Svenska Körförbundet. Ja. Känner du igen, håller du med om det här som Tares beskriver om den här pandemiforskningen? Väldigt många körsångare skulle jag vilja påstå har kören nästan som familj. Ja. Och när den bara slogs undan så blev det, ja, det blev otroligt chockartat och en stor ledsnad skulle jag vilja påstå. Så att, det har varit tufft under pandemin för körerna. Och då har man gått från ett sammanhang där man är med sin familj, ja, en eller två gånger i veckan och man uppträder ibland tillsammans till att det blir noll. Ja, precis. Och inte minst tänker jag på den här forskningen för äldre. Vi har ju en stor grupp äldre körsångare i Sverige som har kanske sjungit då i 50-60 år i kören. Och det är en jätteviktig del i livet som plötsligt bara släcktes ner. Och ja, det har varit ett lidande som vi har uppfattat det från många körsångare, inte minst i de äldre åldersgrupperna. Mm. Alltså, kan du bara kort berätta för mig som inte är så insatt, Svenska Körförbundet. Nu nämner ni Sveriges Körförbund. Sveriges Körförbund. Ja, ja, tack. Ja, då, han nämner Norge. Är det typiskt svenskt eller nordiskt eller har man körer i hela världen? Ja. I hela världen. Ja, det är fantastiskt. Det finns kör i hela världen. Vi är ett väldigt körstarkt land. Det finns en siffra kring dryga 500 000 människor som sjunger i kör i Sverige. Så att, och vi har ju en lång tradition av att sjunga tillsammans från folkrörelsernas begynnelse. Ja. Så att det är en väldigt stor rörelse. Och det känns väldigt svenskt. Ja, det är väl för att vi svenskar kanske. Ja. Men, kommer du till, jag menar, Afrika så, eller Sydafrika som jag har jobbat mycket med, så är ju körsången en integrerad del av livet. Det är inte bara körer som sjunger i kör, utan där sjunger man i alla sammanhang. Religiösa, politiska, vad du vill. Så sången per definition är ju ett oerhört kraftfullt redskap, precis som våra forskare säger här. Mm. Vi träffas ju här idag för att uppmärksamma det och belysa forskningen, men också för att rikta ett stort tack till de medlemmarna som har dragit igång det här enorma projektet och bidragit då till vidare forskning och så. Kan du berätta lite från ditt perspektiv om det här då? Ja, gärna. Det var ju då Emma Kajander på Järnfonden som tog kontakt med mig under pandemin och föreslog ett samarbete och
från våran sida, från Sveriges Körförbund, så klickar det ju tillsammans direkt. Alltså hjärnforskning och körsång, kan det bli bättre? Nej. The perfect match. Yes, the perfect match. Och jag tänker också i styrkan i det här projektet, som nu då är ett pilotprojekt, som förhoppningsvis ska öppna upp helt nationellt 2022. Så alla körer i hela Sverige kan vara med och samla in. Det kan de nu också, men, men det blev också en väldigt styrka. Dels för att, liksom, att det är så värdefullt att stödja Hjärnfonden och forskningen. Och sen också kring opinionsbildning, tänker jag. Att vi delar, liksom, ju fler röster vi är tillsammans, desto starkare blir vi också att liksom, faktiskt på alla i civilsamhället, på alla nivåer, från barn, förskola, upp genom hela livet, ända till äldre perioden i livet, faktiskt belysa de här frågorna och forskningen så att det går ända upp till de beslutsfattarna som vi har i det här landet. Nej, men förstår du, för att stärka liksom, så det känns otroligt inspirerande att jobba med det här projektet. Hur många är det som är engagerade körer i nuläget då? Ja, men nu har vi 8 pilotkörer som har fick anmäla sitt intresse. Så de blir ju i den här processen där det kommer vaskas fram. Vad är det som, hur kan vi liksom sätta det här projektet så att det blir jätteeffektivt? Och där har vi ju, jag tänker, Hjärnfonden också som är så på hög nivå vad det gäller sociala medier, att liksom nå ut. Och det är ju så, om jag delar insamlingen på min privata sida, inte som Sveriges Körförbund, så ser ju mina vänner, vi ska stödja hjärnforskningen. Ja, men sätt in så mycket pengar som du har sjungit i kör. Kanske 50 år och så lägger du på 0. Det blir en 500-ring. Ja. Eller hur? Visst. Ja, och det så ju kommer säga smack, tänker jag. Ja. De här 8 körerna, är de geografiskt representativa för Sverige? Ja, de finns i olika delar av Sverige, så att vi har ju inte haft några geografiska kriterier, utan de fick anmäla sig. Mm. Och de första 8 som anmälde sig, de fick bli piloter. Är engagemanget störst i någon landsände? Inte någon landsände så, tror jag. Alla puttrar på, alla jobbar ju nu för julkonserter där de kommer att föra in insamlingen i sin verksamhet. Men vi har ju, ska väl nämnas ändå, Key Town i Eskilstuna, en barbershopkör som är otroligt aktiva, och det är bara, ja, det är kanon. Det tickar in. Vad roligt. Ja, jätteroligt. Och vad hoppas du då? Vad ser du framöver gällande den här satsningen då? Jag hoppas ju att dels att så många körsångare som möjligt, eller körer, får samma upplevelse av att det här är ett hjärteprojekt verkligen. Eftersom forskningen, liksom skriande behov av forskning för den psykiska ohälsan till exempel, som stiger. Och att genom forskningen så kan vi faktiskt förändra saker och ting. Med forskningsresultat som kommer, och där, jag är lite partisk som jag är i Sveriges Körförbund, men jag tycker ju att då sången, precis som Töres pratar om också, och Lasse här, att det är en sån viktig del för civilsamhället, att vi liksom använder det redskapet på alla nivåer, från gospelkörer till barnkörer till radiokören, alltså, förstår du? Ja. Att det får ta större och större plats i folkhälsan, för det är betydelsefullt. Och ska sägas då att det har också varit en period i vårt samhälle där man uppvärderar de hårda värdena och där man slaktar liksom estetiska ämnen på gymnasienivå. I förskollärarutbildningen har man liksom skurit ner massor kring det här med estetiska uttryck som är livsviktigt för den psykiska hälsan och fysiska. Vilket brandtal, eller hur? Ja, verkligen. Ja! Jag pratade om såna här saker i Östersund. Så kom det fram en dam från publiken efteråt och sa att hon utbildades på lärarinneseminarium i Jämtland på
60-talet till att bli, ja, vad vi skulle kalla för lågstadielärare idag. Och då sa hon att det vi fick lära oss var att varje lektion, även i gymnastik och räkning, skulle starta med en sång. Ja. Så jag fick lägga ner massor med tid på att fundera ut vilken sång vi skulle börja med och att lära mig klinka den där någorlunda hyggligt på orgeln som fanns i klassrummet. Mm. Och det är ju en oerhörd skillnad mot idag när många lågstadielärare faktiskt inte har någon musik alls i sin utbildning. Och en del barn i ettan och tvåan får nästan ingen musik alls. Och det tycker jag är skandal. Mm, det är det. Det är en skandal på riktigt. Ja. Så mer instrument och mer musik och sång i skolan uppenbarligen. Ja. Är det något mer ni vill tillägga innan vi avslutar den här sändningen då? Töres eller Laszlo? Jag har bara en sak till. Så vi hoppas att när vi ska göra den kursominterventionen, vi hoppas att hjärnan kommer att se ut och fungera bättre när vi jämför med en andra period utan kursom. Och jag är jätteglad att höra. Vi har den här projekt så, och jag kan se att det finns ett stort intresse för studier, hur kursen kan påverka med hälsa och hjärnan. Så, hjärnan. Och så jag hoppas att vi kan se något, vi kan hitta något och vi kan hjälpa till våra människor i Sverige och också till äldre att må bättre och ska vara friska. Tack. Bra, Laszlo. Tack. Och Töres, vill du säga något avrundande? Nej, jag tycker också att det är... Jag är ju själv 79 år, så att jag har också sjungit i kör väldigt länge. Och det är ju så att det är inte så enkelt så att man bara säger sjunger man i kör så blir man ju tvärfrisk. Alla vet att om man är sjuk när det är körrepetition så är det jobbigt och så kanske körledaren är argsint och alla är sura och det regnar ute och sådär. Och det är inte säkert att man varje gång blir överlycklig. Men det totala effekten av att vara med och att finna sig till rätta i en kör är ju väldigt, det är en väldigt stark effekt. Alltså jag har ju egen erfarenhet av det. Jag kan verkligen intyga att så har det funkat mig. Härligt. Ja. Vill kanske inte ens tillägga något, eller? Nej, jag tycker det är en superbra sammanfattning. De som nu inte är med i den här satsningen än och ska, får man vara med då? Ja, för 17 gubbar. Hur gör man då? Ja, men det är bara att ringa. Nej, men det är bara att ta kontakt med Sveriges Körförbund eller med Hjärnfonden. Så bara samlar vi en stor bank av alla som är intresserade. Mm. Vad roligt. Ja, jättekul. Tack för att du kom hit och berättade om det här och det häftiga. Tack också för det häftiga initiativet där det har kommit in. Vad sa de? 60 000 kronor så här långt. Mm. Det är jättehäftigt. Jag tickar på varje dag. Fortsätt. Jajamän. Ja. Det är bara att börja. Ja. Absolut. Då säger jag tack Karin, jag säger tack Töres och tack Laszlo för mycket för ni kom hit. Och vi ska avrunda tänkte jag där vi började med att få bara stämma av med Emma från Hjärnfonden också. Och medan vi får in henne så tackar jag er som tittade. Jag tackar er som redan idag är engagerade i det här för ert fina engagemang. Och hoppas att det inspirerat er till både fortsättning och kanske också att engagera er om ni ännu inte är det. Och Emma, hur ska vi avrunda det här då? Vad säger du om samtalet så här? Ja, men det här var ju helt otroligt. Ja. Jag kände bara att nu fick jag ett ännu starkare varför till att gå till jobbet och jobba med insamling varje dag när jag får lyssna på Töres och Laszlo. Ja. Verkligen. Härligt. Höra om projekten som genomförs och det är otroligt spännande. Mm, det är det. Mm. Och idéer på fortsatt forskning och annan forskning inom samma område finns ju uppenbarligen också. Mm.
den kommer jag söka upp. Ja, sjunger du själv i kör? Jag gör ju inte det. Det här är som att få glänta på dörren till en okänd värld för mig. Ja. Och därför var det extra roligt att starta det här projektet. För att det är så lätt att gå till någonting man kan, som idrott eller någonting, där jag är bekväm. Men det här lär jag mig nytt varje dag. Mm. Jag sjunger inte heller i kör, men det har alltid slagit mig att när man lyssnar på körer, så är de alla så himla glada. Så jag tänkte så här, fan, det är någonting de vet som inte jag vet. Och nu vet jag vad de vet som inte jag har vetat. Så känner jag också. Ja, vi kan börja med en liten du och jag. Och sen kan det bli en barbershop-kvartett och sen kan det bli större. Så har vi snart en kör, så får vi också bli så där glada. Ja, precis. Ja, men det var så härligt. Jag fick ju höra det när jag var med i körpodden. Att det spelar ingen roll om du inte kan sjunga. Det påverkar ditt mående ändå. Och då kände jag så här, nu har vi något. Ja, exakt. Det tilltalade dig. Ja, det gjorde det. Finns inga bortförklaringar längre. Nej. Är det något mer du vill säga då innan vi tackar för idag? Ja, men jag vill ändå säga att det här Sjung för hjärnan är ju ett fantastiskt projekt att få engagera sig för allas våra hjärnhälsa. Det är verkligen superviktigt. Och att vi tillsammans på det här sättet kan driva svensk hjärnforskning framåt. Det är inte dåligt. Det är det verkligen inte. Och jag vill också tacka alla engagerade körer. Jag är så otroligt stolt över dem. Och kallar dem för mina körer. Det är väl inte riktigt rättvist. Men ja, men det kanske känns så. Ja, det känns så i hjärtat. Jag är verkligen ödmjuk inför hur duktiga de är. Och hela mitt sociala medieflöde fylls av körer numera. Och vilket betyder att det är mycket mer positivt. Så det är otroligt. Nej, men det är otroligt fint. Och känner man nu när man sitter och tittar på det här att nej, men gud, jag vill också hjälpa till. Mm. Så kommer det finnas en liten swish-möjlighet efter det här. Okej. Okay. Så det kommer upp en bild. Ja, bra. Jag skickar med ditt tack också till gänget som har gjort det. Jag vill också rikta tack till dig och övriga på Hjärnfonden för det viktiga och fina arbete som ni gör, som också hjälper till att engagera och samla människor runt viktiga frågor. Tack. Så, fortsätt att sjunga för och med era barn. Fortsätt eller börja med att sjunga för och med era äldre släktingar. Sjung i duschen, sjung när ni städar och framförallt sjung i kör, för det är ju i och med den här dagen fullkomligt kristallklart att det ger skillnad både psykiskt och fysiskt. Tack för idag. Hej!